Hej och välkommen till Odlings-TV. Idag ska vi göra fruktläder. Det är en gammal metod för att kunna spara av överflödet. Fruktläder kan du göra av vilka frukter eller bär som helst, beroende på vad just du gillar. Det går också bra att mixa olika och komma fram till sin egen personliga mix. Och det här receptet är helt utan tillsatt socker. Det blir godast så. Fruktläder är perfekt som ett nyttigt snacks och är lätt att ta med sig. Vad du behöver är frukt eller bär som du vill använda, en mixerstav, en ugn och bakplåtspapper. Kärna ur i det fallet det finns kärnor i det du har tänkt att använda till fruktläder. Nu är det dags att mixa allt med en mixerstav eller vad du har till hands. Konsistensen kan bli lite olika beroende på vilka frukter eller bär som du använder. Sätt nu på ugnen på cirka 50 grader. Och nu är det dags att hälla upp det blivande fruktlädret. Det gör du förslagsvis på bakplåtspapper. Då kan du sedan skära fruktlädren i remmar eller rutor eller vilka former som du tycker passar bäst. Har du inte bakplåtspapper hemma så går det ju självklart jättebra också med såna här bakformar. Häll nu på så att moset bildar ett ungefär 3 mm tjockt täcke. Det tycks vara det optimala när man ska göra fruktläder. Nu är det dags att sätta in fruktläderna i ugnen. Låt ugnsluckan stå lite på glänt. Det kommer ta cirka 8 timmar. Jag passar samtidigt på att testa att göra fruktläder också i vår tork. Då är det viktigt att torken har möjlighet att ställa in rätt gradantal, det vill säga ungefär 50 grader. Efter cirka 8 timmar är fruktlädren klara. Lägg då dem i valfri förpackning. Tycker du att det här klippet gav dig bra information? Glöm inte att trycka gilla och att prenumerera på kanalen. Då vet vi att vi ska göra fler såna här filmer. Hejdå!